I kväll är det andra dagen på vår hälsovecka här i Bingolotto Express. Och Expressjackan, den är uppe i 15 000 kronor. Fredrik och André, ja, de håller på med hälsokampen och det är riktigt spännande nu. Och dessutom så kommer jag att låta ut tre stycken kassar ifrån Coop till ett värde av 500 kronor styck. Så vi ses ikväll i appen klockan sju.